Vi snöflingens pandemontör Julia Olsson på 220 centimeter. På fjärde plats har vi Runaway Starfire Soldier med Elsa Selén, också där 220 centimeter. På tredje plats på 230 centimeter hittar vi Sunline's Famous Stars and Scraps med Linda Arvidsson. På andra plats hittar vi Grand Champion Lilla Lycka och Henry Nilsson på 230 centimeter. I längdhopp 2016 har vi Julia Dobby.